vi är att 6 självmord har begåtts under det senaste halvåret. Därför befarar vi att det rör sig om en seriesjälvmördare. Seriesjälvmördare? Exakt, min teori också. Hälsa på din nya kollega. Irene Snusk. Hej, Irene. Clear! Framtrollet här borta, det är Grünvald Karlsson. Tack, det är bra. Det är bra. Ett bluff. Jag har twittrat som har sett den här mannen. Fast det här är såklart inte den riktiga personen. Det här är bara en teckning. Det är en piratkopieringsliga på spår. Piratkopieringsliga? Fucking shit, fattar du vad det betyder? Ja då, det betyder väl knullande skit. Jag tänker inte låta allting gå till spill på grund av några överentusiastiska potatisgrisar. Förlåt för fan! Är du okej?